Hej, din sådana gameboys. Det där skulle vi ändå. Ja, men nu kör vi här då. Idag ska vi köra Lollospelet. Det går ut på att man ska svara rätt så många gånger som möjligt. Ja, man tar en sån här. Kolla. Här står det French. Nej, så står det inte. Ett sånt här kort. Minst börja, jag är 9, han är 10. Ja, nu får du ta skärp på det. Som här, och han säger lila. Då står det La Schweiz, Christensen, aktioner grundades 1885. Vilket namn bytte företaget till år 2000? Ja, och då är det rätt. Då får han gå ett steg. Bra. Men om det står så här, vad heter Danones probotiska dryck? Och han säger bla bla bla. Då är det fel, så han får inte gå ett steg. Varför? Det finns inget märke som heter bla bla bla. Då, och det rätta svaret är då Aximel. Aximel. Fransian. Okej, du börjar. Ja. Och till och med glömde jag säga en grej. Vi kör 3 kort var, sen hinner vi inte mer tyvärr. Ja, nu kör vi. Bra. Fransian. Var ska Otrivin användas? Nej, var ska Otrivin användas? Diskmedel. Vart ska det användas? Diskmedel. Fel. I näsborrarna. Ja. Gult. Vilka två färger har cirklarna i Mastercards logotyp? Mastercard. Du vet det. You have a Mastercard. Jag har mitt Mastercard. Nej, men ändå, du vet det. Lissa. Blå och vit. Nej, det är röd och gul. Blä! Du är dum. För att ni vet, röd är min favoritfärg. Skriv på kommentarerna. Okej, det som är röd. Tyst! Vilken ålders! Skriv på kommentarerna vilka som är era favoritfärg. Hashtagga min favoritfärg är bla bla bla. Ja, precis. Ja. Så. Färg. Röd. Vilka två färger är pilarna i Pantarmeras logotyp? Gul. Ja. Var det fel? Ja, gul och blå. Gul. Med vilka två fotbollstips kan du som bäst få 13 rätt? Va? Med vilka två fotbollstips kan du som bäst få 13 rätt? Skjuta och sikta. Nej. Det är distrikttipset och Europa-tipset. Tipset. Det är ju så här lotto kan man säga. Du har. Är det bingolotto? Ja, nästan. Färg, röd, ja. Nej, gul. Jaha, vilket bensinbolag har 2 stegar som logotyp? Va? Vad sa du? Jag hör inte. Vilket bensinbolag har 2 stegar som logotyp? Fisherman's Friend. Yes. Q8. Q8. Ja, det här är ditt sista kort. Vilken fågel finns på Response shampooflaskorna från Garnier? Vad går jag? Nej. Garnier. Nej, nej, nej. Vad heter det? Kalle Anka. Kalle Anka, what the? Nej. Svan. Det var en kolibri, en kolibri. Det här sista kortet. Så, och sen slutar vi för idag. Ja, färg. Gul. Är det bra? Vem står bakom parfymen Classic Cue vars flaska är formad som en kniv? Kvinnokropp. Head and Shoulders. Nej. Jean Paul Gaulitter. Va? Jaha. Jean-Paul. Det verkar som ingen vann. Nej, vi kom inte ett enda steg från start. Nej, men så. Vi är